Yeah, Khamzat, banana asleep. Хорош. Половин тэгэм. Клетра? Jobba på med fötterna, kom igen, kom igen, kom igen. Såja. Det var bra. Kom igen, Musse, din tur. Helvete bilen. Yeah, I'm that banana split. Хорош. Går vi inte hem? Klättra? Jobba på med fötterna, kom igen, kom igen, kom igen. Såja. Det var bra. Kom igen, Musse, din tur. Helvete bilen. Banana split. Хорош. Går vi inte hem? Klättra? Jobba på med fötterna, kom igen, kom igen, kom igen. Såja. Det var bra.
Come a Musa Dintu. Elvette Bila. Domestic American flag? 8 and all the 9.